Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster igen. Det var länge sedan jag spelade in det här, typ en månad sedan. Men det verkar vara många som gillar den här serien så jag ska fortsätta. Grejen är så här att det var så länge sedan jag spelade nu så jag är rädd att jag inte kommer så här kunna fortsätta på den världen jag var på. För att jag kommer inte ihåg ett dyft av vad som hände så jag tänkte jag börja på en ny Skattkammarön. Så jag hoppas inte det gör någonting. Och dessutom vill jag gärna köra klart den här Let's Playen snart. Kanske göra lite andra grejer på min kanal än bara Rollercoaster. Men ja, nu kör vi. Skattkammarön. Det här är andra gången jag försöker göra den här delen. Grejen är att när jag väl kom in på Skattkammarön sist, då såg jag att grafiken var lite urusel så jag tänkte så här höja den lite. Och när jag gjorde det så kraschade hela Rollercoaster tillsammans med alla mina inspelningar. Så ja, Skattkammarön. Vad skådar mitt norra öga? Med utropstecken, det är ingen fråga. Vad skådar mitt norra öga? Det är ju Skattkammarön där kapten Kölhalning, den dödligaste sjörövaren i Västindien, gräver ner sin skatt. Sätt igång att gräva ner, gräva, där ditt ex markerar den mest populära temaparken på de sju haven. Det låter kul. Och just det, jag hann inte spara någonting sist så det blir att göra ny. Ja, det var helt sjukt sist. Ladda resurser. Varför tar det så lång tid att starta egentligen? Det är ju ändå ett så gammalt spel. Så jag tycker ändå det borde gå fortare. Det blir ju bra sen när det väl öppnas, antar jag. Så. Och just det blir natt en del i den här parken. Vilket stör mig en del, för då börjar mitt rollercoaster lagga som in i den. Så, ja. Scenario mål här nu då. Lärling, minimal längd på en bergavbana, 220 meter och besökare i parken 350. Men det ska vi nog kunna fixa, tror jag. Verkar inte så svårt. Just det, den här parken är lite speciell för den har, jag har redan kollat på den här parken som ni märker. Nej, det kanske ni inte märker men. Ja, det finns alltså. Det finns alltså en grej att göra i den här parken och det är att. Det är att åka den här in i poolen. Det finns inga andra attraktioner så här färdiga i parken, så vitt jag vet. Så, ja. Jag tror man kan kolla här, om man vill se. Vänta. Här. Här. Vattenkraftbanan. Det är den enda attraktionen som finns i parken när man startar. Och den vid poolen här. Ja, jag tänkte börja med att göra lite kiosker och grejer här i början, för alla gillar kiosker. Är det inte så? Vi gör en toalett här med. Sådär. Och en bankomat. Gött. Okej. Nu såg det väldigt konstigt ut där. Det är nog tänkt att man ska ha gångar på, runt om med. Jag tror det är så. Men då blir det här helt konstigt här. Oh, ja. Så, nu ser det någorlunda bra ut. Ah, ja, kan starta full speed lite. Ska vi göra en ett matstånd här tänkte jag. Så har vi det färdigt från början. För det är aldrig kul att få de här varning. För att folk är hungriga varningen. Den är aldrig kul. Få. dricka med då. Fanns bara en. Ta den. Så. Så. Här ses choklad ska vi ha med. Det är gött. Så. Och nu börjar det lagga för att det är natt. Men sånt är livet. Sånt är livet. Okej, nu måste jag börja göra en attraktion som. Eller börja ha bana som är 220 meter. Det kan ju inte vara så svårt. Egyptisk sphinx-staty. Det lät inte kul. Nu måste jag bara hitta en som är tillräckligt billig typ. Inte juniorbana, den låter inte kul. Luftbana, den låter kul. Hur lång är den här då? Den är 405, så den är lagom. Kostar 6000. Det är ju perfekt. Ja, man kan zooma va? Det ser kul ut ju. Bygg. Yeah. Ser så sladdrig ut och sådär, men så ska det vara. vad kan man bygga den här då utan att det kostar skjortan? Här kanske. Så vi kan. Åh, herregud. Det är så mycket träd i vägen så du. Oj, shit, vad var det här?
Om något vattenfall. Det är så mycket träd i vägen så det är så svårt att... Vi kan ha den ungefär i början här då, kanske. Se om vi kan göra det. Bara så här någonting liksom. Det blir så himla dyrt även att man har en så nära land. Alltså herregud. Varför är det så dyrt? Varför är det så dyrt? Kan vi inte sätta den här typ? Shit vad laggar! robotarm. Där någonstans funkar det. Ändå dyrt men... 8000. Ska vi? Eller ska vi inte? Jag skulle vilja... Jag kan sätta den lite över allting här kanske. 9000, nej. Ja, ah, det är så dyrt vart man sätter den. Jag har inte råd. Där, där. Nej, vänta. Där, 8800. Nu kör vi. Där, så. Perfekt. Nu måste vi börja... Är den rosa? Jag gillar inte rosa. Kan göra den grön istället, tror jag. Grön och blå. Så, fin. Bara blå förresten. Jag gillar blå. Så, blå. Kanske jag testar och kan jag åka en gång. Så, oj, shit, vad fort det gick. En utmaning. Beröm dem. Pojkbandet Jolly Rogers har startat en ny trend och svarar för årets mode med sina piratkläder. Vår marknadsföringssituation förbättras avsevärt om vi inom 3 månader kan starta med 5 attraktioner i paradisö-tema som har denna trend i åtanke. Förmodligen kommer vi dessutom att gynnas av extra investeringar och mer forskning. Den skjuter vi upp. Jag kommer inte att ha råd med någon attraktion alls just nu. För min ekonomiska situation, den är ju lite... Den är lite tajt om man säger så. Ja, får vi kuddar hålla i här. Fint. Åk nu då. Kom igen. Åk. Nu, så. Jag måste bara se vad som händer. What? Vad händer här? Jaha, det är någon hiss eller någonting. Ja, men vad coolt. Herregud, jag har aldrig sett det här förut. Vad coolt. Vad är det här nu då? Jaha, nu kommer den här. Vad coolt. Aha. Inte lika läskigt som att åka i verkligheten. Men... Ja. Och så kommer jag runt sådär, men vad coolt. Den här hade jag nästan tyckte var kul att åka i verkligheten. Säger ju lite. Är det så här känslan av att bara hänga där i samma... Pekar man åt samma håll hela tiden? Det känns ju lite tråkigt. Men det... Man snurrar lite gör man, men inte så jättemycket. Ja, jag kan inte titta på den med nu. Men, ja. Okej, kögångar nu då. Nu kommer det som tar mest tid. Kanske inte, men... Ja, men jag har ju så lite pengar så jag måste vänta till att pengarna finns liksom när jag gör kögångarna. Vi börjar så då. Så går vi ner här. Det är bara de här gångerna kostar 70 spänn styck typ. Helt sjukt det. Så gör vi en gång hit då. Minigolf, det kan vi bygga. Kan man ju göra något av. Så. Kan man bygga den här kanske? Jaha. Ja. Så långt pengarna räcker nu då. Så att jag inte får den ekonomiska krisen som jag hade i min förra park. Eller i mina förra parker ska jag säga. så någonting va? Så kan man bara bygga ingången här liksom. Ska vi göra en normal gång här med då? Så man kan... Oj shit. En... Det är en metallgång så folk fattar. Oj, shit, vad coolt. Skjut upp. Du kan ändå fördröja en utmaning en gång. Ja, då tar vi den utmaningen då. Jag kommer inte hinna färdigt sen. Men det gör inget. Det var coolt att gången var så här. Helt metallig. Då. Så. Så ser om jag kan göra den symmetrisk nu då. Jag är inte så bra på det, men...
Så. Oj shit, det kommer inte gå det här. Det blir inte fint i alla fall. Vi gör så här. Va? Nej, jag har inte pengar nog. Pengarna räcker inte. Vi får vänta då. Hur mycket kostar den där? 42, nu har jag råd. Den skulle inte alls vara en trappa så. Den skulle ju vara rak. Nu tar jag bort ett träd. Det var inte bra. 47. Kom nu pengar! Jag väntar. Herregud, det är nog bäst att sitta på spolning. Så. Så, nej. Pengarna försvinner lika fort som de kommer. Nu. Va? Hur mycket kostar den här egentligen? 47. Så. Ta bort den där. Elefanttransport. Elefant. Elefant. Ja. Den är ju förmodligen till safarin då. Har jag ingen nytta av just nu. Kom igen nu. Jag är fastnat på de där pengarna där. Så. Nu behöver jag bara ner dit. Komma ner hit liksom. Så. Och så en liten gång där. Med. Så. Nej. Så. Nu öppnar vi. Nu öppnar vi denna fantastiska åktur och resa. Bra gjort. Du har klarat lärningsnivån. Samma ton med. Nu är det dags att ta sig till entreprenörsuppdragen. Gött. Okej. Okay. Ska vi se. Det blir bra. Shit, kommer det redan massa människor. Mina pengar kommer fortare än någonsin. Jag ska kolla hur många så här jag har anställda. Jag tror inte jag... Oj, shit. Ingen personal alls, som vanligt. Vi har två mekaniker till att börja med, för det behövs alltid. Så, och sen städare ska vi ha med två stycken typ. Så, vakter och det är inte så viktigt. Behöver vi inte ha just nu. Ni ser, pengarna börjar växa redan. Okej, se vad uppdragen är här då. Besökare i parken. 525. Ja, men det fixar vi nog. Minimala är 310 med på en bärdavbana. Det är ju bra att den var så lång som vi hann med. Bara det inte är... Nej! Måste jag ha en till bärdavbana sen. Vad jobbigt. 610 meter. Jag kanske bara kan bygga ut den här typ. Hoppas jag. Minimal spänning. 4,5. Två vattenbanor. Jag undrar hur mycket spänning den här har. Kolla det. Ja, men den har ju hög spänning. Då behöver jag ju bara en till då. En till vattenbana. Och besökare parken, den fixar vi ju så. Om man ska försöka fixa den där vattenbanan då. Så man kan bara... Jag tror vi ska göra fler sådana här, vad heter det? Sittplatser typ, eller vad heter det? Det heter... solarium. Fastän att det inte är ett solarium. Är det stolar? Men det gör inget. Det funkar det med. Vad är det dyra de? 15 kronor. 150 spänn styck blir det. Typ ungefär. Jag är inte så bra på valutor och sånt där, men jag tror det ligger ungefär på det priset. Oj, nu satt jag en solstol precis vid ingången där. Det var väl lite dumt. Sätt det här istället, så. Det är lite konstigt att ha dem på, men vem bryr sig? Det blir bra i alla fall. Vad coolt det här stället var. Vad mysigt. Kan vi göra sådana här med? Så. Så folk går in i den. Ja, det blir nog bra så. Okej. Men då bygger vi den där då. Vad heter det? Eller just det, vi kanske kan kolla lite på den här. Bränn dem. Vi måste ha 3-4 till attraktioner som är... vad heter det? Det där temat. Vi börjar med lugna här då. Ja, det fanns ingenting. Det är ju bra. Paradisö. Det borde vara den va? Ja. Nej. Ingenting här. Här då. Ingenting här. Va? Hur ska jag kunna infinna det här? Om jag inte ens har någon sån attraktioner. Ja. Ja, men vi gör en vattenbana då. Bryr mig inte. Det här lär kosta jättemycket nu, men... Vad
se om vi kan hitta en rätt billig bana här. Så jag kollar här då. Kroppskanan här då. Nej. Nu försvann den utmaningen. Det gör inget. Jag bryr mig inte. Korsvis. Hur mycket spänningsrör skulle den ha? Jag tror det var runt 4 någonting va. 4,5, ja. Just det. Så den här uppfyller inte det. Den gör det. Flygande fallen. Och inte revränna. Skvalparen gör det. Okej, flygande fallen och skvalparen. Vi behöver 1 900 dollar. Och nu har vi 1 200. Men det är bara att vänta. Så kommer vi nog få upp till det. Kan jag lite fler så här. Kiosker där kanske med. Eller? Någon sån här? Nej. Badklädesbutik vill ju folk ha. Det är ju bra när man ska bada. Kan vi sätta en sån här, kanske. Kan sätta den ungefär här, typ. Om vi bara... Hej. Berg i vägen, det går inte. Här då. Nej. Nej. Här går. Det var ett väldigt konstigt ställe att ha en butik på, måste jag säga. Stod det Hindenburg? Vad skulle man döpa en attraktion till Hindenburg? Ja. Shit, vad långt upp den kom. Ja, men här, jag vill gärna ha den här, typ. Här kan vi göra den, eller? Nej. Det finns ingen plats. Här då. Här måste jag kunna sätta den. Kom igen nu. Jag ber dig. Där. Nej. Va? Här. Nej. Ta bort med träden. Här. Så. Nu. Där. Nu behöver vi bara öppna den. Och sådär. Ja. Det blir bra. Oj. Lampor kanske vi skulle ha. Typ gånglampor. Vi kan pausa spelet lite. Vad köper man det då? Här va? Ja. Här kan vi sätta någon. Och sen här kanske. En vid badklädesbutiken med. Är alltid bra. Just det, papperskorgar har vi ingenting. Det måste vi ha. Det tror jag man kan ha här med. Ja. Soptunna. Sätter den en vid maten här. För folk skräpar ner ju sådant. Fastän att jag har städare som torkar upp allting. Men ändå. Parkbänkar gillar folk med. Kostar inte så himla mycket, kan vi göra. 3 kronor bara. Inte så himla farligt. Inte så himla farligt. Där. Så. Kan jag ha någon parkbänk här nere med? För det är ju lite så här. Det finns ju lite ställen att vara på här nere med. Så här. Blev det ingen där? Där nu. Så. Och så. Och så. Och sen här va. Där. Och sen till där. Jag är på bra parkbänkshumör nu. Okej, det var allt. Tror jag. Nu kan folk sitta på parkbänkarna. Och leka med sina ben. Okej, hur mycket pengar har jag nu då? 1 500 snart. Nu har jag 1 500. Snart så har jag råd. Inte lång tid kvar nu. Är det kul att åka den här, va? Är det kul? Åh, vad skönt det blev när det blev dag. Det blev helt så här olaggigt helt plötsligt. Okej. Vad kan vi mer göra? Jag vet inte. Hajattack. Ja, en massa sådana här FX-grejer ju. Coolt. Gruvbana. Nej tack. Jag vill göra en till attraktion, men jag vill gärna göra vattenbanan först så jag uppfyller det här kravet. Vad har vi? Här har vi en massa grejer. Vad är det här? Blåsfisk. En blåsfisk. En bonde och en dam. Det finns säkert ett helt schackbräde grej här. Tror jag. Man kan ha eld med. Så här dimmepartiklar. Jag måste ju bara testa och se hur det ser ut. Sätter den här typ. Åh, vad coolt. Vad coolt. Med dimma dock. Det blir en sån här mystisk känsla. Det drar nog väldigt mycket grafik dock, så jag ska nog inte hålla på och leka för mycket med det. Här behövs det städas. Om vi ska ta och
sätta en liten sån här parkbåda där kanske. Satte jag en soptunna här nere? Det gjorde jag inte, va? Det kan ju vara bra att ha här. Shit, vad mörkt det var här. Men vi börjar med att sätta en lampa här kanske. Två lampor. Tre, fyra, fem, fyra. Vad är det här nu då? Du är alltså en ny utmaning. Glöm dem. Förut var det beröm dem, men nu är det glöm dem. Katastrofen med den huvudlösa papegojan och Jolly Rogers nyligen innebär att vår leverantör inte kan bli av med sitt stora lager av piratprodukter. Det kommer att visa sin tacksamhet om vi lyckas sälja 10 svärd på 2 månader. 10 leksaksvärd. Det ska vi nog kunna göra, tror jag. Vad har vi svärd då? Det borde ligga på leksaksgrejer, tror jag. Där har vi pirat. Piratsvärd. Det här kan inte vara så svårt. Det är bara att sälja, liksom. Det är bara att sälja. Varför kan vi inte göra det då? Där. Nej, nu blev den helt fel. Fuck. Om vi tar då... Jag tror inte det kostade så mycket att bli av med den. Ja, ja, det kostar lika mycket. Det var ju tur. Det går ju inte. Här då. Där någonting. Kolla. Ska vi bara... Shit, vad smutsigt det var. Så då. Nu är det bara då. Sälj! Kan sänka priset med här ju. Så. Nu. Titta. Nu är det folk som köper. Nu borde det vara snart för uppfyllt det där. Eller? 6. Jag behöver bara 4 till sålda. Det går bra det här. Det fixar vi. Så, nu. Nice. Ja, 3000. Nu har vi råd med det där ju. Gött. Ska vi öka dem till normalpris igen. Mekaniker funderar sig på att säga så. Tungan dansade iväg. Jag bryr mig inte. Du får gärna sluta om du vill. Det behövs inte. Ingenting har gått sönder än. Det är jag väldigt så här. väldigt förvånad över. Jag ska faktiskt ta och avsluta delen här. I nästa del ska vi bygga den fantastiska banan, som det heter. Så, vi syns i nästa del. Så, hej då!